Hej allihopa! Idag tänkte jag visa hur man gör den här fina påskkojen som får plats påskägg i. Och för att göra den här kojen behöver du 42 stycken rosa gummiband, 32 stycken brangula, 22 stycken lila, 26 stycken gröna och 48 stycken gula. Det är till de här. Så jag tänkte visa i början lite lätt. Alltså, några, så att ta gärna fram så många gummiband man behöver här för att då blir det lättare för er sen. Ni behöver också 472 stycken vita gummiband. Sen behöver ni behöver också 5 stycken svarta här till ögon och mun. Sen behöver ni också 2 stycken, jag har tagit lite mörkrosa här till kinderna, så 2 stycken mörkrosa. Ni behöver också en platta och en krok. Så nu sätter vi igång. Så jag tänkte bara visa er hur man gör de här som ska sitta på. Och jag hoppas att ni tagit fram så många som ni ska ha. För jag tänker bara visa lite. Så de här rosa. Så alla rosa här nere. Ska ni liksom ta 2 rosa så ni gör 1, 2, 3, 4. Så tar ni en rosa till och så gör 1, 2, 3, 4 var. Ta 2 vita. Och så drar ni över alla rosa till de vita. Så. Så alla rosa är där. Och sen kan ni liksom släppa och lägga undan. Förutom 10 stycken rosa som ska vara här uppe. Då tar ni bara en rosa. Och sen 1, 2, 3, 4. Var. Ta 2 vita. Och röv. Så ni kan ju börja göra de rosa längst upp. Om ni nu har rosa. Och så liksom gör 10 sådana här. När ni har gjort 10 sådana kan ni börja göra med liksom 2 rosa på de här. Så gör ni till de rosa i slut. Ni gör samma på de lila. Så då gör ni bara med de här så att ni snurrar 4 varv. 1 till, snurrar 4 varv. Och ta 2 vita. Och dra över dem. Så de sitter där. Och så kan ni släppa och lägga undan. Så gör ni alla lila. Så gör ni de brandgula med. Och de gröna med. Tills alla de är slut. Sen när ni kommer till de gula. Då ska ni ha 3 gula. Så ni börjar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Och 1, 2, 3, 4. För att det ska bli lite tjockare här uppe. Så därför. Och då tar ni 2 vita gummiband. Och drar över alla de gula till. Så här. Och så kan ni lägga undan det. Så gör ni så här med alla färgade gummiband. Så att de blir så här. Och så här är brangul och gröna. Så när ni gjort det så kan ni komma tillbaka. Så börjar vi då. Så tar vi vår platta. Så börjar vi räkna här nerifrån kan man börja. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så tar vi 2 gummiband. Och sätter över så. Så ni vet att man ska göra den här ringen. Om ni sett såna här videos innan. Ni har gjort lite såna här. Annars så är det bara att göra. Men 2 gummiband hela tiden. Och så hela vägen runt. Och så försök att de kommer i ordning. Så.
Så tar ni två gummiband och så snurrar ni det tre varv, så en, två. Oj, mina lossnade. En, två, tre. Två gummiband, snurra tre varv. Sen ska vi in här. Dra bak de gummibanden vi snurrade. Om det går. Och så tar vi de två gummibanden som är längst uppe. Och så drar vi dem och sätter fast här. Sen tar vi de andra två som är längst uppe nu. Det är de som kommer hitåt. Dra bak de gummibanden vi snurrade. Ta de två där. Och dra dem dit. Ner här. Dra bak. Ta de två som är längst upp. Och dra dit. Dra bak. Ta de andra två som är längst upp nu. Och de ska jag hit. Så nu börjar det bli lättare när man inte har lika många gummiband här nere. Ta de två och dra dit. Och de här gummibanden håller ut det här gummibandet med så. Det är lite lättare. Och de två dit. Trycker vi ner. Så. Tar vi två gummiband. Och sätter runt hela. Så två gummiband hela tiden. Så, tar vi vår krok och tar de fyra gummibanden som är längst nere och dra över dem. Så de fyra som är längst nere drar vi över. Så. Och så trycker vi ner. Och nu så ska vi göra den här lite större. Ja. Så då tar vi de två gummibanden som är längst upp. Här. Drar vi dem. Så ser vi, de kommer härifrån. Tar vi och sätter dem här. Tar vi de andra två här. Som är längst upp. Drar vi dem. Ser vi, de kommer härifrån. Tar vi dem. Och sätter fast här. Tar vi de två som är längst uppe här. Oj. Så tar vi de två. Drar vi dem, ser vi. De kommer härifrån. Så då kan ni hålla i dem. Typ sätta dem på fingret eller någonting. Tar vi de andra två. Och de kommer härifrån. Och de sätter vi där då. Och sen de vi har här på fingret sätter vi tillbaka på den. Tar vi de andra två. Ser vi. De kommer jag härifrån. Så drar vi dem. Och sätter fast här. Så. Sen tar vi de två. Eller här nere är ju fyra gumman. Tar vi alla de fyra. Och drar upp och sätter fast här. Och så drar vi. Oj. Så att den sitter. Sen tar vi de två som är längst uppe. Drar vi dem, ser vi, de kommer härifrån. Och då sätter vi dem där. Tar vi de andra två, då kommer de ju härifrån. Och då sätter vi dem där. Så gör vi samma sak på den här sidan. Ta alla fyra gummibanden och dra upp och sätt fast här. Och sen kan ni ta det hålet runt. Så. Tar ni de två gummibanden som är längst uppe. De kommer härifrån. Då sätter vi dem där. Tar vi de andra två. De kommer därifrån. Och då sätter vi dem där. Och så trycker vi ner. Så. Sen tar vi två gummiband. Och så kör vi hela vägen runt. Två gummiband hela tiden.
alltså två stycken över här. Sen tar vi alla de två som är längst ändå och dräver. Så de två, så blir det fyra gumband kvar. De två, och de två. Och sen på denna sidan tar vi de två. Så nu är det bara två gummiband som vi dräver. Så. Och så trycker vi ner dem till botten. Så gör vi ett varv till med två gummiband. Och sen tar vi vår krok och tar de fyra gumbanden som är längst ner nu. Så nu är det fyra gumband vi drar över. Och så är det fyra gumband som blir kvar. Så, och så trycker vi ner. Så. Så, mitt batteri tog slut så jag fick pausa lite. Men nu har jag laddat ner. Så nu fortsätter vi. Så nu tar vi, nu ska vi göra den lite större igen. Så då tar vi här. Ta de båda gumbanden, så alla fyra gumband. Drar vi dit. Sen tar vi de två som är överst och drar tillbaka. Sen går vi upp hit. Alla fyra gumband drar vi upp dit. De fyra här drar vi upp dit. Och sätter fast. Inte släppa någon. Sen så här är jag fyra gumband. Då tar vi de två som är längst upp. Och de sätter vi fast där. Så då har vi gjort den sidan. Så tar vi denna och nu ska vi göra det tvärtom. Så att den vi gjorde här nere gör vi här nu. Så vi tar. Här behöver vi bara ta de två gumbanden som är längst uppe. Nej, det behöver vi inte. Vi behöver ta alla fyra. Sätta fast dem. Tar vi de två som är längst upp och sätter fast där. Så. Går vi till denna sidan. Ta alla fyra gumbanden. Ta upp och sätt fast här. Tar vi de fyra gumbanden här. Ta upp och sätt fast här. Sen tar vi de två gumbanden som är längst uppe. Tar vi upp dem. Och sätter där. Så. Sen tar vi två vita gumband. Och sätter hela vägen runt. Två gumband hela tiden. Hela vägen runt. Och inte tre.
Så tar vi vår krok. Så her blir det jo två gummiband vi drar över. Här tar vi två gummiband och drar över. Här blir det fyra. Fyra. Två. Två. Och fyra. Och fyra. Så. Då tar vi andra sidan. Här blir det två. Två. Fyra. Fyra. Om de vill. Och fyra och fyra. Och så fyra. Så. Och så trycker vi ner. Så. Så. Nu ska vi ta. Ni gjorde ju två olika rosa. Den med mycket gummiband och den med lite. Och den med lite är ju inte lika många som den med mycket. Så vi ska ha den här tjocka rosa. Så tar vi och sätter det hela vägen runt. Så på varje och så hela vägen runt. Så. Och nu tar vi då de fyra vita som är längst under och drar över hela vägen. Så. Och så trycker vi ner. Och så tar vi bara två vita nu och gör hela vägen runt. Två
ögonband hela tiden. Och så tar vi kroken och drar över. De fyra som är längst under. Då har vi de fyra som är längst under den. Och tryck ner. Och nu börjar det bli lite mycket här. Så då kan vi ta de här och dra in här. De här. Och så dra uppåt den lite. Utan att de lossnar. Så. Och så kan vi trycka ner här i kanten. Så tar vi vår nästa färg nu. Som är brangul. Och så tar vi dem och sätter runt hela. Så, och så tar vi de fyra som är längst nere och drar över. Thank you.
Så. Trycker vi ner. Och så drar vi upp de här lite. Den kan vi ta in. Och så. Så. Och nu ska vi bara ta två gummiband. Bandiga, och sätta hela vägen runt. Så, och så tar vi de fyra som är längst under och drar över. Och så trycker vi ner. Och så drar vi upp. Så kan vi ta in den här och den. Så, förlåt så mycket, det var personalen som kom och sa att jag skulle på friidrott. Så nu har jag varit på friidrott. Jag har sovit också, nu är det ny dag. Men nu ska vi sätta dit munnen. Så då tar vi ett gummiband. Gör den dubbel. Och så ska vi sätta den, så ni räknar, en, två, tre, fyra. Så den blir här. På fyran, så om vi tar 1, 2, 3, 4. Och så. Blev det. Så här. Så då tar ni upp de fyra gummibanden ni har här. Ta upp dem. Ta de två, eller det svarta ni snörde dubbelt. Genom. Om du vill, stanna där. Och så sätter ni på de vita igen. Detta kan vara lite klurigt. Men så. Där lyckades jag. Och nu om vi tar de här svarta. Så ska de på här också. Så att vi ska ta upp de här. Om jag har den så kanske ni ser. Så jag drar upp den här.
Och så ska jag försöka få tag i de svarta som verkligen inte vill verka det som. Då har jag ju dem. Och så ska jag sätta dem här på. Och så sätter jag dem så det blir som ett kryss. Så jag sätter dem inte på det hållet. Utan på det som ni ser här så... Jag vet inte hur ni ser det. Men där ser ni väl att det blir ett kryss. Så släpper vi de svarta och så ska vi sätta på de vita här med. Så är de vita på. Så. Och sen tar vi de här svarta och drar över dem här. Så ser ni, då blev det rakt här. Om ni har gjort på andra hållet så kommer det bli ett kryss här. Och det är inte så bra. Då får ni en kryssmun. Ja, det kan man ju också ha om man vill. Så nu ska vi göra ett varv till. Med de lila tänkte jag ta. Och så ska vi ha kinder här med. Och till kinderna har jag tagit de här lite mörkrosa. Så då tar ni ett gummiband snarare. 1, 2, 3, 4 varv. 2 vita gummiband. Och dra förbi. Och kinden ska då vara här. Sidan om munnen. Båda gummibanden på. Tack. Så här. Så. Och sen kan ni ta 2 vita gummiband här. Och så den andra kinden där. Så rosa. 1, 2, 3, 4 varv. 2 gummiband. Och så drar vi över dem rosa. Och så sätter vi dem här. Så. Och sen så tar vi de lila gummibanden. Och tar runt. Här kan vi börja och sätta. Och här tar vi nu 2 vita bara. Bara för att munnen och kinderna och det ska vara lite för sig själv. Och så denna sidan tar vi 2 vita här. För vi har ju sett det här i mitten nu. Så 2 vita där. Och så tar vi sån med lila på. Och sätter här. Så. Sen börjar vi här igen. Så vi tar... De 4 som är längst under och drar över.
Och så tar vi denna sedan. De fyra som är längst under. Och sen är det fyra stycken kvar. Så, och så puttar vi ner. Nu ska vi bara ta vita. Så två vita hela tiden, hela vägen runt. Och så tar vi de fyra som är längst under och drar över. Och så trycker vi ner. Och så kan vi dra in dem dit. Och på denna sidan. Så drar vi. Ja, vi ska sätta dit ögonen här. Så vi ska ta två gummiband, snurra dem. En, två, tre, fyra varv. Tar vi två gummiband, vita. Och drar över de svarta på. Och så sätter vi ögat. Om ni inte vet riktigt så blir det inte det på den
Men här vid kinden så det blev 1, 2, 3. Så sätter ni ögat där. Så. Sen tar ni 2 svarta gummiband till. Snurra. 1, 2, 3, 4 varv. Ta 2 gummiband. Vi kan ju sätta 2 vita här först. Vi sätter 2 vita. Sen tar vi 2 vita gummiband och drar över de svarta till. Så. Och så sätter vi dem här. Så. Så fortsätter vi med 2 vita hela vägen runt. Så tar vi de 2 eller de 4 som är längst under och drar över. Alltså på den här sidan. De 4 som är längst under. Och så trycker vi ner. Och nu tar vi gröna. Och så börjar vi här. Här är ögat, så vi börjar här. Nu.
Så, och så tar vi nu två vita gummiband på de här sista. Så. Och så tar vi de fyra som är längst under och drar över. Och så tar vi denna sedan. Och så trycker vi ner. Så. Och nu gör vi ett varv med bara vita. Så två vita hela vägen runt. Okej. Nu var det personalen igen. Så bara vänta lite. Så, jag fick göra lite till så personalen. Så jag hinner detta varvet och ett varv till. Sen får jag väl fortsätta imorgon igen. Den här tar några dagar att filma. I alla fall när man har personal som kommer och stör hela tiden. Och säger saker man ska göra. Inte så kul. Men. Man måste lyssna på dem verkar det som. Så, men jag fick lov att göra detta och ett till. Och när ni får den här filmen behöver ni ju inte vänta. Alltså jag pausar ju mellan allting så att den bara fortsätter ju. Så ni har inte märkt att det har gått några dagar. Så det är ju tur det att man kan redigera de här videorna. Och att man kan pausa och inte behöver göra allt samtidigt för att. Då skulle jag aldrig bli klar. Nej. Nu tar vi de fyra som är längst under och drar över. Men det är bra om man lyssnar på personalen. Det verkar som så i alla fall. Fast jobbigt är det. Ibland. Men. Nej. Jag pausar ju så att. Det blir bra ändå. Nu tar vi de här fyra och drar över. Och sen gör vi ett varv till. Och sen ska jag nog gå i säng tror jag det var. För vi har ätit kvällsmat och vi har fått sitta här ett tag nu. Så det är nog sängen sen. Så får jag fortsätta filma imorgon på eftermiddagen när jag kommer hem från jobbet. Så de här stora sakerna, de tar lite längre tid att filma, men de blir bra. Och ni tycker om dem. Det tror jag i alla fall. Jag brukar få många frågor att ni vill ha med lite så här större saker att göra.
Vissa vill ha lättare och vissa vill ha lite svårare. Så jag försöker liksom göra så att ni blir nöjda allihopa. Så. Och så tar vi in de här. På sidorna. Och så kan vi dra upp den på igen lite mer. Så. Och sen så sätter vi de här gula. Det är de ni har snurrat tre gummiband på. Och ni brukar skriva i kommentarerna med vad ni vill se. Och det är jättebra. Och jag försöker göra allt det ni önskar. Jag vet att det är jättemånga som har önskat att jag ska göra häst. Och det kommer komma. Men den tar också så här lång tid att göra. Vindruvorna vill ni ha. Och de håller också på med. Men det är så många vindruvor man ska göra. Och jag ska hinna göra alla. Ja, det är mycket att göra på dem. Men jag försöker att hinna med dem. Så att ni vet. Vindruvorna och hästen är på väg. För att de har jag fått liksom. Det är jättemånga som har önskat det här. Så det kommer komma. Så ni vet. Så gula hela vägen runt. Så de här gula, de sätter ni också här. Över ögonen och sånt. Ögonen kommer där. Och munnen också är här och så. Så de gula sätter ni hela vägen runt så här. För det är längst upp på korgen nu. Så ska vi ta dem där under sen och dra över. Och sen så får jag pausa och fortsätta imorgon. Men ni behöver ju bara titta vidare på filmen. Så det är bra. Oj, jag kanske ska vara här så ni ser. Och så tar ni de fyra som är längst ner och drar över. Det hade blivit lite. De fyra är det som är längst under. Och så de fyra. Så. Och så trycker ni ner. Och så drar ni upp. Så fortsätter vi. Om ni ser här. Så ska vi dela så att det blir rätt. Och mina är lite dumma. Så att två nere och två uppe. Och de som
är uppe och de som... Och här tar vi upp två och ner två. De där uppe ska upp. För vi ska liksom ta ner kroken här och ta dem där nere. Och då är det lättast om man har delat på dem innan. Tycker jag i alla fall. Så jag brukar dela på dem så här. Så är det lättare att se. Oj. Så. Och så likadant på den här sidan. Så två nere och två uppe. För att ibland sitter de ju ihop. Som här nu på denna. Så den som är här nere nu, den ska egentligen vara uppe. Så. För det ser man om de ligger på varandra och sånt. Som här igen. Så blev det ju ett kryss där. Då ska den ner och den andra upp. Och det kan vara lite klurigt ibland. Och här var det mycket. Här var det de där nere som ska vara uppe för att mina hade hoppat över lite. Så. Och nu blev de här uppe, de ska egentligen vara nere, ser det ut som. Eller? Nej, det var rätt som jag hade gjort. Tror jag. Nej, det blev rätt nu. Nu blev det rätt så här. Så börjar vi här. Tar vi in vår krok här, drar bak de två ni har där uppe. Och så tar de två där nere nu. Och drar upp. Och sätter fast här. Går ni ner. Drar förbi, tar de två där nere. Dra upp. Och sätt fast. Ner. Ta de två där. Dra upp. Och sätt fast. Ner. Ta dem. Dra upp. Och sätt fast. Så gör vi nu så hela vägen runt. Här blir samma. Dra bak dem. Ta de två längst ner. Dra och sätt fast dem. Dra bak. Ta de två där nere. Dra upp. Och sätt fast. Och jag fick bara ett. Får jag gå ner och ta det andra med. Så det är där. Så. Så tar vi nu av. De här två ska vara kvar så vi puttar ner dem. Men alla andra ska vi ta av. Så vi drar av de här försiktigt nu. Nu ska vi bara göra handtaget på den här korgen. Sen är vi klar. Och det här handtaget, det kan vara lite krångligt i början. Så ni är beredda på det. Så ni behöver inte göra handtaget heller. Då tar ni bara er krok. Om jag får låsa den. Ta ner den här igenom. Sätter på ett eller två gummiband. Drar igenom och fäster det där. Och sen kan ni ta av hela då.
Men nu har vi dratt av alla där. Så då låser vi på den. Så här. Så. Så den bara sitter på de här. Så tror jag vi måste göra lite mer uppåt. För att nu ska vi göra på båda sidorna på den här. Så det är det som kommer bli det krångliga nu. Men vi ska klara det. Då börjar vi med att ta, ni vet de här rosa som ni har bara snurrat ett gummiband på. Tar ni ett sånt. Sätter det här. Sen kommer det krångliga, då lyfter vi över korgen så här. Så. Och så tar vi två bara vanliga vita gummiband. Och sätter dem på den här sidan. Bara rätt över. Tar vi tillbaka. Så nu tar vi de fyra som är längst under. Och drar dem över där. Samma sak här. Ta de fyra som ni har längst under. Jag ska bara hitta. Där. Och så är det. Hallå, vad har mitt ena gumman tagit vägen? Jo, så. Nej. Vänta. Jag vet vad det är till vägen. Här ska bara vara tre. Så tar ni de tre där under och drar över. Så det är fyra kvar här. Eftersom det blev när vi gjorde det här i slutet. Så förlåt om jag lurade om ni inte hittade det heller. Men så nu är det fyra kvar där. Och så fyra gumband på den här. Då ska vi ta två. Så vi kan hålla ner här och så drar vi upp lite. Så, sen tar vi två stycken vita gummiband. Och sätter här. Dra bakkorgen till andra sidan. Ta två vita gummiband. Och sätt här. Så nu är det rätt många gummiband här på. Ta ner krok. Ta de fyra som är längst under. Och dra över de fyra på den här sidan. Ta i krok. Och dra över. Sen får ni hålla så inte gummibanden åker av. Och så drar ni upp så den rosa kommer förbi. Så den inte blir på insidan. Så. Och nu så ska vi ta en rosa. Eller en sån här gummiband med en rosa på. Sätter den här på denna sidan. Flyttar korgen till andra sidan. Och tar två vita. Så man gör så här varannan gång. Hela tiden tills de 10 rosa har tagit slut. Och så tar vi de 4 längst ner och drar över. Och de 4 här längst ner. Och drar över. Och så håller ni. Och så drar ni. Bara så inte de åker av. Nu puttar på dem igen. Och nu tar ni bara vita. Så två vita gummiband här. Flytta korgen till andra sidan. Och ta två vita på den sidan. Och ta de fyra som är längst under. Och dra över. Vita sidan. Och ta de fyra här. Och dra över. Och så kan ni trycka ner lite. Och så håller ni dem. Och så drar ni. Så att den rosa kommer över. Och nu fastnar det ett gumband där. Så då kan man ta hjälp av kroken. Okej, det var två gumband som fastnade. Hjälp av kroken. Och dra över. Så. Och så trycker man ner. Så har vi gjort den nu. Så då tar vi två vita. Var jag på väl? Eller vad var jag? Jag var på de här rosa förresten, så förlåt. Ta två rosa. Eller den det är rosa på, de två gummibanden. Oj, och sätt på båda. Två. Dra över. Och ta två vita på
denna sidan. Och sätta. Sen tar ni de fyra som är längst under. Och dra över. Och de fyra här. Och dra över. Och så håller ni. Och så drar ni. Trycker ni igen. Sen är det bara vita. Två vita där. Två vita på denna sidan. Nu börjar det bli lättare för nu börjar liksom handtaget bli lite större. Så nu är det, nu är inte kojen i vägen lika mycket längre. Ta de vita där under. Och dra över. De fyra vita där under. Och dra över. Håll och så. Så inte gumbarna åker av. Och så drar ni. Och lite hjälp av kroken ibland kanske. Så. Och så tar vi nu de gumbanden det är rosa på. Sätter där. Och ta två vanliga vita och sätt här. Och ta de fyra där under och dra över. Och tryck ner, håll och dra. Så. Så tar vi två stycken vita. Där, ändra kojen. Och tar två vita på den sidan. Och tar de fyra där under och dra över. Tar vi nu med rosa.
Och så är det nu sista som ska på här. Och så två vita här bak. Och de fyra längst under och dra över. Så. Tryck ner. Och dra upp. Nu ska vi ta vår krok. Ta den här. Dra upp. Och så tar vi den här baken. Det blir bra. Och så tar vi dem och drar av. Så. Nu har vi vårt här. Lite snurrat. Så snurra upp det. Så. Så ska vi sätta fast den här. Så. Den blev jättesöt. Så. Och så kan ni dra lite i den så att den blir bra här. Så nu ska vi hitta de andra två. Och jag tror det är de där. Så att ni kan kolla så här. De hör ihop, de hör ihop. De hör ihop. De. Så att man ser liksom hur de sitter. Så det är ju de två här jag ska ta. Så då börjar jag ta min krok. Rätta till här. Så. Och så tar jag först in. Här igenom. De. Fyra här. Tar två gummiband. Sätter på kroken. Och dra igenom dem. Oj. Dra igenom där. Och sen så håller de. Och så ska de här också igenom. Så. Och så den gummibandet jag har på kroken. Sätter jag på fingret. Går jag ner här. Igenom. Dem. Ta det jag satte på fingret igen. Ta igenom dem. Där. Ha den fortfarande på kroken. Sätt på den andra på kroken. Och fäst. Och så dra. Så att den fäster. Så. Och så kan vi vända på den. Så blev det en hatt. Så. Och så gömmer vi nu de här två gummibanden här bak. Så syns de inte sen. Och det var tur att jag tog två eftersom de gick sönder nu. Fast jag har redan fäst dem. Så det är tur det. Men sånt kan hända. Så då bara gömmer ni dem här. Fortsätter fast de gick sönder. Så typ lite. Och så vänder ni på korgen igen. Och så försöker ni få det på rätt håll. Så då får man dra lite i det och sånt här. Så blir det bra sen. Så att om ni bara drar lite så den blir. Så kommer det bli bra. Så. Här har ni nu er lilla. Så bara fortsätt dra tills ni tycker att den är okej. Så
så man kan vända den ut och in och dra där med lite. Så. Ja. Man kan sitta och dra ett tag faktiskt, så kommer det bli bra. Men här är nu er påskoj. Så jag hoppas verkligen ni tyckte om den här videon. Om ni gjorde det, klicka gärna på gilla-knappen. Kommentera ni i kommentarerna om det var något speciellt. Så ja, annars så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!